Nu ska vi skrapa triss och då är det Joar Palander som är här. Välkommen. Ja, hej. Hur känns det här? Ja, det känns lite oroligt. Är du lite nervös? Ja. Lite? Ja. Du kan ta en lott med en gång så sätter vi igång. Nu ska vi se hur det går för dig. Jag förstår att du är sugen på att köpa ett nytt boende om du vinner mycket pengar. Ja. Mm. Det är bara att sätta igång och skrapa. Är det hus eller lägenhet eller? Villa. En villa, ja. Ja. Då behövs det en liten slant. Oj, 5 miljoner, vad härligt. Vi fortsätter. 50. Ja, de där är härliga. Och det avgörs på sista. Det brukar ju göra det. 100 000 kronor. Det blev dubbelt upp i alla fall. Ja. Vad skönt. Ja. Du ser lättad ut. Ja, tack. Nu är det över. Tack. Bra jobbat och tack för att du var här den här morgonen. Tack så mycket.